En av de tillämpningarna till linjära funktioner heter eh, talföljder och mönster. En av dem. Så länge den heter aritmetisk talföljd, det betyder att ni behöver ingen potens och sådana. Eh, ja, till exempel, vi har 6, 10 och 14. Alltså vi har 6, 10 och 14. Hur börjar man med den? Vi kan börja med att göra så här. Det brukar man ha en istället av... När man pratar om aritmetisk talföljd skriver man en istället av x. Men försök att tänka att en här är x, alltså du har i. Så ser man om, om, ni har, om ni ser den här då då som är talföljd. Talfölj, de, de är på varandra i en viss mönster så har vi 6. 10, 14 Ser du att 6, mellan 6 och 10 det är det plus 4. Mellan 10 och, 4, äh, 10 och 14 det är också plus 4. Det betyder att jag har plus 4 hela tiden. Den här, dessa, plus 4, eller en. Går ni direkt där? Sätter ni direkt där? Alltså, 4 finns hela tiden. Och försöker ni att testa fram. Till exempel 6 har jag. Eh, till exempel jag har 6, det är den som jag vill. Och jag skulle ha 4 direkt. 4. Multiplicera med det första x Första. Den här är etta. Tvåan. Trean där då. Om man ser så. Och det är min första. Så multiplicerar jag med den. Och sen 4 gånger 1, kommer du ihåg, är 4. Men jag vill ha 6, då adderar jag med 2. Och testar jag den andra. 4 gånger 2 plus 2, är det 10 då? Om det är svaret är ja, och det är möjligt att det är den som vi har nu. 4 gånger 3 plus 2, är det 14 då? Jo. Ja. Och då, då kan man generalisera, kan man säger så. Så i en värde så har vi 4n plus 2. Så det spelar ingen roll vilken n är det. Kommer ni ihåg? Det ser ut som 4x plus 2 förut. Så vi, och frågan till exempel vi skulle använda den här frågan är vad är 10 då? Så 4 gånger 10 är 40 plus 2. Det finns 42. Vilket talnummer? Antalet tal nummer 5, 10. Jag har svarat på 10 till exempel. Vi ska förbereda en annan talföljd så att ni kan se på den. Nu ser ni här då, då, jag har istället av den ökar, då sjunker det. så har jag 9, 7 och 5. Så om man kan sätta på den som exakt samma som ärendebok gjorde, så har vi en här, n och har vi i där, om man ser så, eller x och i. Ska vi titta, det första är 9, det ska vara 9 där. Och Om man tittar på den 9 till 7, det är minus 2. Det är exakt samma där också, minus 2. Så det måste kunna att vi har minus 2 då. Gånger 1, ser vi. 2 gånger 1. Ah, oh, men jag vill ha 9. Det måste vara plus 11. Eller hur? Därför negativ 2 plus 11 är 9. Ska vi testa den andra? Den andra, det ska vara 7. Så har jag negativ 2. Negativ 2 kommer hela tiden, det är en konstant. Alltså förändringen, lutningen betyder det. Gånger 2 plus 11, är det 7 då? Negativ 4 plus 11 är 7. Ska vi testa den tredje? Och Så det ska vara 5. Om det är negativ 2, multiplicera med 3 plus 11, är det 5 då? Eh, negativ 6 plus 11 är 5. Då funkar det. Så om det är en, en där, då har jag negativ 2 gånger 1 plus 11. Det här är min funktion. nu. Jag kan svara vilken fråga som helst genom att använda den här. Och Lycka till på de äh, uppgifterna.